Ja, men hur känns det att vara svenska mästare då? Jävligt bra. Det är gött. Vi var inte rätt många gånger så vi är vana. Det var ju en ganska tajt match ändå. Var ni oroliga någon gång? Ja, de gör det bra. De pressar oss när vi väl håller lugnet och koncentrationen och är distinkta så vänder vi där och då hittar vi också det spelet som vi bygger på. Ja, vad är det då? Vad ska ni säga? Vad är det som gör att ni är bäst i Sverige? Alltså vi har ju överlag kanske mer tekniska spelare än vad de har i stort, så jag tror det är det som avgör i slutändan. Så åker vi lite längre än vad de gör. Vi har mindre misstag i andra halvlek och det är det som avgör till slut. Blev det en tuffare match än vad ni hade kunnat tro? En SM-final är alltid en SM-final, så det är klart att man förväntar sig att den ska bli tuff. De vill alltid slå oss och vi vill alltid slå dem. Så. Och det är roligt att vinna när det är. Det var därför ni släppte upp den. Ja, grattis grabbar. Tack.